Hej allihopa! Idag har vi... Först har vi vaknat. Sen har vi varit runt och kollat lite. Det första vi gjorde var att åka till ett vattenfall. Det var jättestort. Eller hur? Och sen åkte vi... Vad gjorde vi sen? Vad menar du? Motorcykelkille. Vi åkte motorcykelkille! Vadå? Vad åkte vi? Vi bara tittade på gräskopan och kojan. Vi åkte fel först. Vi åkte först till en kille med motorcykel. Han hade egen bana och sådär. Vi tänkte att vattenfallet var där, för GPSen sa det. Men när vi kom dit så var ingen vattenfall där. Så vi åkte till vattenfallet. Han berättade vad det var. När vi hade varit i vattenfallet så åkte vi till stranden. Vi badade, sola, kolla. Först åkte vi åt mat förresten. Det var jättegott. Vi åt special, Hawaii's egen special. Det var räkor. Allvarligt talat, det var, jag svär alltså. Det var en specialrestaurang, den är jättekänd här på ön. Så vi åt där, sen åkte vi åt och bada. Eller hur mannen? Vi åkte och bada. Det var jättetrevligt. Vi kollade runt på brudar och så. Vi låg och badade. Och sen... Sen åkte vi hem till hotellet. Och mellan där så råkade jag göra ett litet misstag. Så vi stod och tankade bilen. Och här i USA så låser sig bilen själv tydligen när man lämnar den. Så jag lät nyckeln sitta i och gick in och skulle tanka. Och när jag kom in så sa jag till mig att jag skulle tanka. Och när det kom ut var bilen låst med nycklarna inuti. Nej, jag svär, alltså, jag tyckte det var jättejobbigt. Jag tänkte nej, vad jobbigt alltså. Nej, så vi tyckte det var jättejobbigt. Vi ringde runt lite och vi hittade ingen som kunde hjälpa oss. Så sa de att det fanns en kille 45 minuter bort. Det skulle kosta typ flera hundra dollar. Jag bara tänkte nej. Men sen gick jag till huset jämte. Och där bodde Bergan. Och han hjälpte oss. Så han fixade bilen på en gång. Det var bra pris också. Så att det tog inte mer än 10 minuter sammanlagt. Men man var ju lite rädd där ett tag. Sen var vi och... Sen åkte vi till hotellet. Och där kollade vi och tvättade kläder. Kollade runt lite. Nu sitter vi här på Kina mataffären. Jättetrevligt är det där. Eller hur mannen? Ja. Oh. Mannen, vad är ditt intryck av dagen mannen? Jag har haft en jättebra dag. Men jag tyckte det bästa var när du låste bilen. Det var kul, eller hur? Ja. Jag svär. Och sen att bada och simma och de trodde att vi tränade här. Ja, han trodde vi var här i 5 veckor för att träningssimma. Ja. Det var konstigt. Det var och sen är det god mat och sådär. Ja, visst är det trevligt här? Ja, det är mycket bra. Det... Jag äter wasabi. Du ser helt tomt. Det är gott. Det är skitgott. Daniel har inte lika tomt. Nej, det är alltså grejen var att jag tog om typ 500 gånger, jag svär. Ja, nästan. Många i alla fall. Ja, nu så ska vi ut och röja på stan och slå ner några killar. Sen ska vi... Vi svär, eller hur? Sen kanske vi ska titta på några fyrverkerier och sånt där. Jag vet inte vad som händer ikväll. Det är mycket fyrverkerier här. Häromdagen så var det en kille som var alldeles nedslagen och blodig. Allvarligt talat, han var mördad. Ja, vi tror det i alla fall. Vi tror han var död på riktigt. Det var blod överallt. Sen kom det en kille och svabbade upp allt blod. Så ja, men allvarligt talat, det här ljuger vi inte om. Det är sant på riktigt. Det var faktiskt jätteförfärligt. Så nu ska vi inte slå några idioter. Vi ska ge igen på dem som skadade honom, eller hur? Ja, för vi är bättre än att vilka rätt, tror vi. Ja. Kanske vi chansar på att det är några. Alltså, vi har ju sett massa killar här som skulle kunna göra sånt där. Mm. Eller hur? Ja, en som heter Björn Bylov och en som heter Jorge. JV och Jorge. Ja, och Bylov. Och Bylov. Björn! Ja, jag vet inte vad han heter på fan. Visst var han från men Norge? Men nu kommer det folk här och de stänger snart. De kan inte börja äta nu, mannen. Nej. Ja, men annars får du ha det bra hemma, mamma, pappa, syskon, allihopa. Vi vill verkligen höras. Och våra kompisar också kan vi säga hej till. Ja, vi hoppas vi ses, grabbar. Och tjejer. Speciellt till Oscar vill du säga grattis på studenten. Ja, absolut, och till Rebecca ska hon ha kört körkort och grejer. Och Rebecca också studenten, eller hur? Oh. Så Rebecca och Oscar, om ni ser det här, den här är verkligen speciell för er. Och alla andra är också speciell för er. Alla är en speciell för. Oh. Vi hoppas verkligen att ni lyssnar ända till slutet nu, även om det är ganska långt. Den kommer hamna på YouTube. Den är ute ikväll. Absolut. Bye bye. See you later.